fightserierna har inget team vunnit 3 gånger i rad. Abu har vunnit de 2 senaste Perch Fightsen som vi var med i. Men Adrian, nu skriver vi historia och så tar vi den här med. Ingenting gick egentligen som planerat förra året, men ändå så var det så nära och vi slutade med en andra plats. Nu ska bucklan hem till Södermalm. Nu är det dags. Yes. För 4:e gången har jag glädjen att välkomna er till ännu en säsong av Perch Fight. Förra året var det Abu Garcia som gick vinnande ur striden och nu är de tillbaka för att försvara titeln. Året till ära kan vi välkomna ett helt nytt team och 5 nya ansikten. Årets upplaga är förlagd i norra Sverige och här väntar 3 riktigt fiskfyllda sjöar samtliga deltagare. Håll i er nu, för nu är det dags för en kraftmätning. Det här är Perch Fight 2023. Nu kör vi! Perch Fight arrangeras av Sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leech, polariserande solglasögon för sportfiskare. Mojo Boats, störst i Sverige på sportfiskebåtar. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Humminbird, simply, clearly, better. Grundens, kläder för oss sportfiskare. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Fishbrain, världens största fiskeapp. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Reglerna i årets Perch Fight kommer inte med några överraskningar. Det gäller fortfarande att fånga 5 stora abborrar per dag för att placera sig högt i tabellen. Minimimåttet är 30 cm och poäng delas ut efter var dags slut. Vid tävlingens slut läggs lagens 5 längsta borrar från alla 3 dagarna ihop till en och samma score. Big Five är värt lika mycket som en hel fiskedag och dessa poäng delas ut efter sista kastet gjort på finaldagen. Nog om regler nu, för det är dags för ett meddelande från vår ständiga huvudsponsor Atlantica båtförsäkringar. Hej, det är Tobias Franstam från Team Abu Garcia. För mig är det viktigt när jag väljer båtförsäkring att den innehåller så mycket som möjligt, att den är prisvärd, men framförallt att personerna bakom försäkringen förstår vad sportfiske handlar om. Får jag en skada så vill jag få den hanterad så snabbt och professionellt som möjligt. Och det är precis vad jag får när jag väljer Atlantica. Teamen är laddade på en ny säsong, men innan vi släpper iväg dem är det dags att introducera årets nykomlingar och Kuma. Det känns fantastiskt. Vi är supertaggade, vi har haft ett bra rek och det ska bli så jäkla kul. Uppladdningen inför det här också var det var fantastiskt. Det har varit riktigt kul och mer taggande så här, det blir nog svårt att bli. Så är det. Jag tror den största utmaningen i årets Perch Fight blir att fånga en stor fisk. Alla kommer fånga bra med fisk, men den stora kommer bli avgörande. Ja, helt klart. Jag tror att det kommer vara väldigt tajt mellan lagen. Att vinna Perch Fight skulle vara otroligt stort, skulle betyda jättemycket. Men när vi är kompisar på land, men där ute på vattnet, där är det krig och det ska vi vinna. Välkomna i gänget Okuma. Nu har lagen fått i sina båtar och det är dags för start. Nu är vi är taggade. Vi är taggade som bomben alltså.
Det känns som att det är en standardfras i varje fightproduktion. Det första man säger bara, hur känns det? Jag är taggade. Ja. Men det är vi. Vi är jävligt taggade. Ja, vi hade ett bra rek här och vi har en plan A och en plan B. Jag har en ny lagkamrat nu som min gode vän Danne är och vi fungerar riktigt bra som ett team så det känns jäkligt bra faktiskt och vi har bra kämpaglöd ihop, vi har roligt och vi fångar fisk ihop. Ja, Daniel och Didrik, Double D rapporterad tjänst. Jajamän, ja, det gör vi. Så är det. Purge Fight dag 1. Vi är laddade som fan. Tokladdade. Vädret ser ju fruktansvärt bra ut. Vi har tänkt att vi ska åka in lite grundare först och testa. Yes, vi har en plan. Ja. Vi ska åka in på ett ställe där inte de andra stora båtarna tar sig. Den här båten går på 15 cm djup ungefär. De andra har inte en chans att ta sig in där. Han är så fin han. Den där killen. Jacobi. Älskar honom. Ja, det var en bra frukost. Det var det äggröra. Sura nallebjörnar och pizza. Ja. På varandra så här. Med bara abborremönster. Strålande sol. Jag tror att det kommer komma moln under dagen. Så att det är nu, jag tror första timmarna kommer sätta tempen på hur det kommer vara. Ja. Jag tror det. Men det är elektriskt. Nu är det dags för Purge Fight 2023. Vi är duktigt taggade. Båten är fixad, linjen är nyspolade. Grymt väder. Vi är redo. Ja, nu kör vi. Första avsnittet Purge Fight, jag är så taggad Adrian. Jag med. Och nu ska vi ut och köra ju. Ja, det här ska bli så kul. Jag säger bara en sak. Må bästa fiskare vinna. Nu kör vi. Vad vore väl dag 1 i Purge Fight utan ett tävlingsvatten? Här för att presentera det är Andreas från Sportfisken. Första dagen av Purge Fight kommer tävlingen gå av stapeln på en sjö med mycket lågt fisketryck. Här är det garanterat inget av lagen som har fått något lokalt tips om hur man fångar abborren bland alla vikar och öar som finns i den här sjön. Här kan man välja olika taktiker. Men fisk, det finns det. Det vet vi. Och vill du ha mer fisk i ditt vatten, stöd vårt arbete på Sportfiskarna. Vi arbetade i 600 vatten förra året. För ett bättre fiske, friska vatten. Stöd vårt arbete, bli medlem. Kolla, det är grunt. Ja, fan vad gött att vi är själva på det här området. Det är svincoolt för alla har spritt ut sig jättemycket. Så det är det coolaste alltså, när alla bara, så inte alla hamnar på samma ställe. Och vi är helt själva på den här grynnan. Vi hade fantastiskt fiskar på reket. Vi hade ett gäng över 40, det var skitkul. Så är fisken med oss så kan vi nog göra riktigt bra ifrån oss alltså. Ja, för fasen. Jäklar vad taggad det blir. Kanon alltså. Jag kommer köra dropbiten. Som ungefär som en referensbete. Och Didrik kommer byta runt mycket för han är ettrig liten grabb. Vi har en ettrig som är tyst och sen en ettrig som är skrikig och... Ja. Så det här blir spännande att se. Ja, de andra drog ju full patte ut på Stora sjön. Vi har hittat ett litet område här med en liten innesluten hölja. Så är det typ 20 cm djupt för att ta sig in i den här inneslutna maren då. Och här inne tror vi att det finns väldigt stora abborre som lever här inne i den här maren. Här är det massa sten. Ja, och det finns stora djup här inne och gräs, betesfisk. Nu är det bara upp med chatterbaitsen, på med dem och så kör vi. Jag har chatterbaits här, men vi behöver jiggar till dem också. Jag börjar köra lite jigg. Du kör hårdbete. Jajamän. Så får vi lite spridning på, se vad som funkar. Jag kommer fiska lite långsammare
jag inte kör en crank som i och för sig går att fiska fort med långa stopp i sig. Men ja, det blir... se vad som funkar. Det blir kul. Jag börjar köra med en Shad Rap Shad. Faktiskt en deep-version, vilket kanske är lite avvikande då det är jäkligt grunt här. Men på reket så var ett, lite S-rockar med ett vinnande koncept tycker jag alltid. Jag körde en deep-version så gick han och studsa i botten. Och det gav avsevärt mer kontakter faktiskt än att köra alldeles i ytan. Älgar som simmar! Älgar! Jävla coolt, 2 stycken ju. Första spotten kommer 2 älgar simmande, ko och kalv. Det är ju fantastiskt häftigt. Det är verkligen vildmark här uppe alltså. Det är bara att se sig omkring här och se hur underbart det är. Och det är fina fiskevatten, men det finns ju mycket annat roligt liv också att titta på. Det gör det verkligen. Vi har ju scoutat ett område här i den här sjön som det är mycket fisk i. Ja, och stor fisk. Stor fisk. Men det här stället har ju varit det med absolut störst fisk. Ja. Eller lite större fisk än de andra. Det är vårt hopp att det är här vi kan dra ifrån lite grann. Ja. Och det känns inte som att någon annan har hittat det här stället. Nej, vi trodde att 1 eller 2 båtar skulle hitta det här. Ja. Men vi var helt ensamma och åkte till den här delen av sjön. Ja. Det här kommer bli så bra alltså. Den upplevs nästan som näringsfattig den här sjön, men abborrarna är superfina. Så vi börjar ute på 12 meter och så fiskar vi oss in mot kanterna, mot öarna och det som är runt omkring. Så vi kommer fiska kuperad botten hela vägen. Tanken här med denna spotten är att vi fiskar ett par minuter eller ett par kast nästan på varje spot. Så vi kommer in, ser om vi hittar lite fisk. Möjligtvis se något på ekolordet, men vi har lite struktur här som vi planerar att fiska på. Där hade jag. Där, ja. Aj, fan! Ja, fan. Yes! Fan vad bra, Claes. Love it. Jäklar vad nice. Kör du vidare, Klasse? Jag ska bara ta fram grejerna åt dig. Ja, schysst. Det kan vara ett sånt otroligt litet fönster på en hel dag som faktiskt levererar. Så att det gäller verkligen att man är med så fort det lilla fönstret är, om man säger så. 480. Fan vad bra start. Grymt, gubbar. Världsklass. Börja med första kastet. Plocka en på 480 gram på en McRubber Shad med näddskalle. Känns riktigt bra att starta så här. Så att det är väl bara att köra vidare och ta en till. Ja. Det vi har slipat på i tajmingen. Ja. För vi har insett att abborrarna, de simmar så här runt. Och varje gång de simmar förbi där vi är, då är det inte vi där. Nej, så i år ska vi tajma det där klockslaget. Ja. Klockan 3 på varje spot. Det är då vi vinner. Det är bara 3 vi ska köra, klockan 3. Nej. Jo. Jaha, ja. Okej. Läxor, vår gameplan för idag. Står vi kvar vid det? Ja, det gör vi. Djupt fiske, kuperad botten och grinda. Ja, vi har hittat spots och ett område som håller mycket fisk och det är där vi lägger tiden. Vi har ätit abborre till lunch varje dag under vår rek. Och det där kommer göra abborrarna så fly förbannade på oss. Så de kommer jaga oss. Och det kommer ge oss den där extra edgen. Eller vad säger du? Det har varit vår plan hela året. Ja. Det är bara att köra. Det blir another one bites the dust. I år, mina vänner, så kommer jag och Jakob och ro hem den här pokalen. Vi kommer ta med oss den hem. Och så kommer vi använda den till wok. Panna. Ja. Hela den här kanten ser superfin ut. Ja, bra Claes! Känns det bra? Ja, den är rätt tung alltså. Yes! Bra. Stånkar på bra tycker jag. Ja, stånkar på som fan. Där, nu jävlar, det är fint. Det är bra. Fisk. Ja. Yes! Helvete vad härligt. Den här är ännu finare än min. It's amazing. Wow. Alltså vilka vackra fiskar alltså.
Jäklar vilket hugg. Nej. Nej. Kom igen. Så jag har en liten tång här i bak också. Ja, perfekt. Det är fisk överallt alltså. Ja. Oj. Nu har jag en bra fisk också. Kan du komma över med hoven hit sen? Ja, jag kommer. Första kastet med dropbiten. Stora. Se till när jag är. Är så starka här, det är helt sjukt. Oj, det är riktigt fin. Nice. Den är riktigt fin. Ja, den där är riktigt bra, Danne. Snyggt! Ja! Grymt, gubben. Vilket sätt att starta dagen på. Ja, jag bytte till stora dropbiten nu. Ja. Den största 18-grammaren. Kanske sållar ut lite att de minsta inte hinner ta fatt den. Ja, jag tänker det. Måste jobba med sållning alltså. 0,57. 0,57. Tar jag vägen min direkt här. 0,87 då. Yes, snyggt Danne. Galet nice. Ja, riktigt coolt alltså. Där, jäkla hugg. Ja, också en bra. Nu är det ett stim med stora inne. Det är så starkt. Det är helt sjukt. Åh, jag blir så nojig när det är en liten trekrok bara. Alltså den är hur stark som helst. Den där är nice. Den är fin. Jäklar Danne. Den här hade inte släppt. Det är som säkert. 0,90. Yes. Snyggt Danne. Ja, shit alltså. Vilken rivstart från Westin. 3 snabba fiskar och det är bra storlek på dem. Det känns nervöst att få vara med på en produktion för första gången och ha en kamera i ansiktet när man fiskar. Men jag ska försöka tänka bort det lite grann och fiska på som vanligt. Och sen har jag hjälp av dig också. Ja. Det här är mitt första år på CVC. Och så fick jag frågan av trumman om jag ville vara med i Perch Fight. Och jag bara, ja, det vill jag. Fan vad häftigt. Och sen kom ju du med. Precis. Ja. Och det är mitt andra år i teamet och jag känner mig jättetaggad för det här. Så det ska bli riktigt kul. Abborren är så jäkla rolig för att man vet aldrig vilket humör den är på. Det är liksom, du kan ha världens guldfisk och de nappar på allt. Eller så behöver du hålla på att trixa och greja och styra och hitta rätt metod för dagen. Det går alltid att få dem att nappa på ett eller annat sätt. Det är klart det är nervöst. Det är typ de bästa abborrfiskarna i Sverige vi ska tävla emot. Ja, verkligen. Ja, och vi är med där. Ja. Så jävla kul. Ja. Det skulle vara så sjukt skoj att sopa undan benen på allihop. Och det kommer vi göra. Vår första spot var ganska tom, både på betesfisk och abborre. Så att vi... Jag hittade abborrarna nu. Vi skulle precis gasa iväg, men där är det. Lite fisk. Ja, nu hittar vi ju fisk då. Vi hittar lite fisk här. Vi ska se om vi kan få de här att nappa. Ja, för fan, kolla. Vilka jävla klossar. Men ska vi stå på dem? Va? Oj, vad abborre. Jävlar, här är de. Man blir som ett litet barn här. Är de bakåt eller? Ja, kolla.
Kolla här. Vilka jävla abborrar. De är här ute. Bara flippa ut betet och låta sjunka så kommer du ta en. Kolla vilka borrar, vet du. Där hade jag. Du en? Ja. Nej. Jag tar hoven direkt. Det här är grova borrar, vill jag lova dig. Ja, det kändes som ett bra hugg. Jag lägger hoven här så den är redo. Nu har jag en. Oh. Är den bra? Ja, den är bra. Den är bra. Det är en bra fisk. Ganska. Kolla stimmet som äter. Ta den! Den där var snygg den. Så bra. Jag måste... Ja, kasta du. Jag roddar med den här. Pig hula chatterbait did the trick. Det är nog fisken som var där inne som har kommit ut här. Ja, det är riktiga klossar här. Ja, det är riktiga as. Vi har hittat dem. 0,73. Det var lite vikt i den ändå. Den är 40 centimeter ungefär. Nu får den här lilla gynnan gå tillbaka så ska vi fånga fler och större. Hej då lille vän. Bye bye. Snyggt. Härligt Tove. Jag tycker vattnet känns konstigt. Det känns som att det är mer motstånd i jiggen. Ja. Vi har ju sett lite fisk, men de verkar inte vara jättesugna. Vi borde börja cruisa ner mot... jag vet, vi borde... De kanske har tryckt typ ihop efter sig de här där. kasten är vi ju klara här. Ja. Den här har vi lite djup. Där. Har den? Nej, fan missar den. Nej, den har den. Den är på liksom. Jag såg ju det i droppet. Helt sjukt. Kände... vad sjukt. Den är lite kort i rocken. Vi skulle ju kunna mäta den i alla fall. Så alltså om du får problem att få fisk. 33. Där ja. Nu har jag en bättre. Nej, jag brände den. Va? Vilken jäkla firre det där var alltså. 33, är det godkänt? 35? Ja, 30 är godkänt. Ska vi skriva ner den? Där har jag ner. Bra. Den skiter vi. Ja, den här kommer vara godkänd. Det är en sån där. Nej, det är inte det. Ja, men den är okej. Den är bättre än större. Ja, den är större. Den kan vi fiska med. Den här var ändå okej. Ja, där var ju fin. Ja, snygg. Den där ska vi väga. Ja, det gör vi. Nice. Jag gör det direkt. Ja, våra första fisk är en 0,65. Bra. Ja, det var okej. Det är riktigt bra. Kul. Men den 0,65, det kan de ju få där uppe. Det är de här. Vi måste få dem en 800-900. Ja. Jo, men det är klart de kan. Men det som är skönt här, det är att vi själva. Ja. Vi behöver liksom inte stressa över att någon annan drillar. Vad gör de liksom? Nej. Skitsamma. Här är ju bara fiska. Och det är coolt om man kunde se en björn knalla runt där uppe på berget. Säsongens första scoreboard visar att det är 2 lag som sprungit in i borrarna hittills. Westin och Svartsonke. Fisk finns det i sjön med andra ord. Nu måste man knäcka koden. Det är väldigt mycket mindre fisk på den här grynnan verkar som. Det är roligt fiske liksom. Det är många kontakter. Nästan varje kast känner man en liten stöt. Ja, det är ju kul alltså. Och det är ju det faktiskt som är en av tjusningen i abborrfisket. Att det är ju ett av de fiskarna där man fiskar faktiskt på mängd. Dels kan man få stora, vackra, fina abborrar. Men just där också att det händer hela tiden något. Det är inte som om man fiskar lax eller havsöring och kanske kan vänta dagar eller veckor på tugg ibland. Utan här smäller det när man ligger rätt. Där.
Bra Adrian. Tanktown. Tanktown baby. Har de på 650 eller? Bra Adrian! Jajamän. Kom igen nu, 650 gram. 650 gram, fin fisk. Så nu, alltså jag säger bara, det är bara att fortsätta. Den här ska få gå tillbaks. Idag så kommer det verkligen handla om gram. Vi fiskar på ett lite mindre vatten. Vad vi har märkt har varit att det djupare fisket har varit lite större att fiska på. De flesta kommer att köra in i vassen. Jag tror vi har en bra chans. Den största utmaningen i årets Perchfight är att läsa vattnen. Det här är väldigt långt från där vi bor och vi kan egentligen inte särskilt mycket om hur abborrarna fungerar här. Så att ha lite tur och komma rätt, det kommer vara nyckeln om vi ska kunna ta det här. Fish the moment to win. Jag kör på med det här så jag kallar darting jighead. När huvudet är så här spetsigt och kroköglan hamnar lite längre bak, då får man ett bete som det här liksom studsar fram till höger och vänster under vattnet. Och fiska det här bottennära, det tycker jag är ett väldigt, väldigt bra komplement till det andra fisket. För när man kör jigg, det är en rak linje. Jiggen går upp, jiggen går ner. Den kan liksom verkligen reta abborren att ta. Och det funkar väldigt bra. Ja, det är abborre där. Bra. Jag ankrar. Ja. Den är fin. Bra Adrian. Adrian the Perch Slayer alltså. Ja. Jag säger bara, ibland ska ni verkligen kolla på era 2D-lod. Det kan vara nyckeln. Och just den här såg vi. Ja, vi såg att det var liksom fisk som vi bara gled förbi och så en lätt ankring. Den där är fin Adrian. Den är fin. Bra jobbat. Bra jobbat Adrian. Ja, det är riktigt skönt. Nu är vi igång. Ja, så att jag tror de andra ska passa sig. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our web shops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprilad.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de, and if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Det som är coolt på det här stället är ju att det blir liksom, det är väldigt mycket sten, väldigt stor sten bitvis också, men så blir det som gator som är helt rena från sten. Så att... Ja, men... Bra Mogge. Jag tror du ska fortsätta med den där ska jag kanske göra. Jag tror du ska... Jäklar, man klippte och gick i sidled. Ja, då är det rätt, jag fortsätter med nästan. Ja, det är kul. Man kan få glädjas åt såna här små underbara varelser. Fan, det är snart jag går över till jigg jag år, tror jag. Fina färger. Boomshad. Relativt tung skalle för att vara så grunt. 4,0. Ja. 40. 4 hektos. Härligt. Roligt, för jag sa precis till Jonte att jag tror jag ska byta bete för det blir så grunt här inne. Och så klippte den här, så att jag kör väl på en stund till. Kul med lite borre. Boomshad. Kanske ska byta. Man vill få driva på en sten så jag lär ta kontroll. Ja, men vi ankrar i alla fall. Fisk! Aj! Ja, det var på stötte.
Ja, aj! Jag på ett par gånger. Ja, det var i samma storlek, men de är här. Fylla papper är alltid välkommet. Väldigt välkommet. Ja, nu har vi scoutat runt här i området där vi hittade all fisk, men de är som bortblåsta, finns inte en fisk kvar. Vet inte vart de har tagit vägen. Så nu ska vi åka till en annan spot som vi har kollat ut på sjökortet, som ser fruktansvärt hett ut, och se om det är någon fisk där och hoppas på att ingen annan har tagit den spotten. Vi får se. Watch and see. Nu drar vi. Kör till den där, 10. Vi kör ju av det området som vi har fått lite fisk på och försöker hitta de lite bättre individerna. Men vi försöker liksom hitta lite småspott som håller lite fisk, kan man säga. Så vi kollar på lodet, vi letar struktur och möjligtvis fisk då. Här kan nog stå lite fisk. Det är ju ganska liksom, skolboksexempel. Jag ser våra konkurrenter. Team CVC är ute och raidar våran spot där borta. Fast de ligger och cruisar nu. Så de kollar väl efter fisk. Nu är vi på en ny plats. Jag hade tittat ut ett ställe, men där låg svartsonker och fiskade. Det är ett bra ställe tyvärr. Jag vet att det går att få stora fiskar där. Men det gör det här också. Det är bra alltså. De verkar gilla lite mer action på grejerna nu. Ja, du behöver nog inte köra det där, tror inte jag. Jag tänkte om man kunde sålla ut oss. Den där ser ju riktigt bra ut. Ja. Jo, den där är ju fan längre än den där. Ja, visst. Jag hann ju bara ta ett superlitet kast. Bara för att se vad som händer här. Nästan till båten. Fick denna. Jag tror faktiskt att denna kan vara lite tyngre än förra. Vi testar. 0,59. Yes. Ja, kastet efter jag sa att vi letar större fisk så kniper jag en på 590 gram. Så det är kanon. Den funkar, den där tjädern alltså. Nu står vi och kastar på en djupkant. Vi står på djupt vatten, kastar in på en grundplatå med sten. Vi tyckte vi såg ett par fiskar där inne på grundvattnet när vi åkte förbi. Tove, du har haft ett hugg också. Ja. Så det var ju någonting där i alla fall. Nu har jag fisk på. Du, nu har jag bättre fisk på. Är det det? Ja. Härligt. Eller jag tror att den kan vara bättre. Det känns så. Vad hittar? Eller så är det en gädda. Nej, det är nog en borre. Är han fin? Vart vill du ha? Ja, den är jättefin. Bra Tove! Yes! Fan vad bra! Yes! Härligt! Astro Vibe, den kan man lita på alltså. Härligt Tove! Den där är störst idag. Ja, det här måste vara en kilos. Herregud! I den här produktionen har vi en regel att fiskar vi med hårdbeten, eller om betet har mer än en krok, så måste vi ha stål eller titantafs. Och det här är våra supersmidiga, lätta och fina. Jag ska knyta på en sån nu, för jag ska också köra Astro Vibe. Och jävlar, den där är fin. 840 gram. Yes. Fan, du är Perch Queen. Ja. Fan så bra. Halvvägs genom förmiddagen hittar vi inte ett enda lag med fullt papper.
Fortsatt Westin och Svartzonker i topp, där Westin dragit det längsta strået vad det gäller storlek på borrarna. Mycket kvar av dagen än så länge, så det här resultatet är inget som kommer att stå sig. Fan vad kul det är Danne. 086. Yes. 086. Hörrni, folket där hemma som dricker bira och har det gött. Kolla på de här fiskarna. Det är inte helt otroligt. De är så snygga och så här blodröda fenor. Och bara riktigt så här salongsfeta liksom. Va? Kom igen liksom. Vilka fiskar? Oj, oj, oj. Nu under senaste tiden så har jag och Danne fiskat otroligt mycket och vi kommer bra överens. Vi fiskar bra och vi har fantastiskt kul i båten. Alltså det vi har lärt oss ifrån reken här uppe är ju att abborren anpassar sig otroligt bra till olika lokaler. De olika sjöarna vi har fiskat i har varit helt olika. Vi har fångat dem i gräs, vi har fångat dem i stengrynnor, vi har fångat dem på djupa platåer. Och Didrik med sin ostkustspecialitet och jag som kommer att bidra med lite olika miljöer som jag fiskat i förr. Det kan nog bli en bra kombination. Under förra årets säsong av Perch Fight så snubblade vi på målsnöret och det gick helt sagt, det gick åt helvete. Jag är revanschsugen och i år då ska vi ta hem det här. Jag har vilat ett år ifrån Perch Fight så jag är mer laddad än någonsin att ta hem bucklan till Westin-kontoret även i den här tävlingen. Ja, fy fan, det här är så jäkla kul Danne alltså. Ja. Lätt att tävla när man får fisk hela tiden. Ja. Stora fiskar också. Det ska bli jävligt spännande att se lunchrapporten. Ja. Det här fisket är ju on fire. Herre min skapare. Alltså, den är lunchrapporten på vår sida. Ja. Så finns det ingen anledning att vi ska dra härifrån. Nej. Jag bara ligga och vänta och de kommer in. Även om du dör av. Den är också fin för fan. Är den det? Ja. Stånkar på som fan. Jag har en liten här. Försöka bli av med. Nej, han sitter för bra. Jag får på med den här. Yeah, boy. Jag stånkar på riktigt bra alltså. Snyggt. Vad kör du med nu? 12. Ja, det var fin. Alltså det är stora abborre på stora abborre alltså. Oj, vad roligt. Herre min skapare. Man smackar i allt alltså. Kör med en Shadtis 12 faktiskt så bara dunkar på alltså. De tar allt. Det bara smäller i grejerna. Det här är kul alltså. Ja. Det är så jäkla kul. Här skulle inte med synten kunna fånga fisk. 0,72. Alla är ju stora. Det är helt sjukt. Alltså de är som paddor. Oj. Kolla den här liksom. Jäkla fina fiskar. Något igen. So very nice. Synten. Ja. Dead to me, R.I.P. buried. 무리들이 몰려온다 사자해라 미리. Dead to me, R.I.P. buried. 무릎 꿇고 고개 숙여 반성해라 피리.
En riktig uppvisning i Westinbåten idag, helt ohotade på toppen just nu. De jagande lagen måste ta till nya knep för att rå på dem. Ja, vi är lite oroliga. Vi har ju stått ungefär i samma område, inte exakt. Vi har rört oss lite, men våra konkurrenter Westin där borta, de har haft samma kring hela förmiddagen så länge, så att det gör en lite nervösa, men också att de kan fiska tomt på det stället. Ja, men det kommer de ju inte göra, men det var ju egentligen den spotten vi ville ha, det är den de ligger på. Men jag tror att de har haft bra där, men man vet aldrig. Man kan absolut ligga och vänta ut fisken på en position, men det är väldigt effektivt också att flytta sig lite, tycker jag då, allt eftersom fisken flyttar sig. För att när man kommer där abborren är, då brukar det rycka till i spöt ordentligt. Den där är stor, va? Jag tror det. Ska jag ta den eller? Bra, Tobbe. Jag vet det är viktigt. Ganska fin abborre faktiskt på den här flanken. De tar ner på botten de här borrarna och kollar, så de är så tjusiga. Oh yes! Äntligen! 700 gram. Det är riktigt gött alltså. Det är ändå en vall som vi spränger. 700 gram. Riktigt fin borre. Det funkar där. Vi kanske bara ska ligga kvar på den här grynnan och så väntar vi in lunchrapporten. För de blir ju större hela tiden desto mer vi fiskar. Ja, nu har vi kommit fram till vårt andra val egentligen. Andra spot. Större djup runt omkring. Ja. En stor undervattensås som går ut och där är fisk direkt. Nice! Helt sjukt. Är den bättre? Ja, det här är bättre. Nice. Det är på biggen. Första kastet på storjiggen. Ja. Här kan du få... Jag är med. Den tog i droppet alltså. Det var lite trevligt skulle jag vilja är den säga. där? Men jag vet inte. Droppet. Vi får se. Jag har inte fått så många. Vi tar den. Den är fin. Det är okej fisk. Ja, den är okej. Men jag får se. Det var en kul att det högg direkt på. Vad röd den var. Får upp han? Ja, om du bara fiskar. Där ja. Ja, den också. Också bättre. Helt sjukt, hörru. De står kvar här. Va? Ja, det var ju trevligt. Men det är inga alltså det är det. De är liksom, det är mer fisk här, men de är inte så här. Den där är finare. Du har väl? Nej. Jag tar sådär. Ja. Ja. Stöddiga fiskar. Kul. Ja. Det var kul. Vi ser hur långa de är. Den där var ju tjockare än min. Ja. Oj, sorry. Ja, 0,58. Ja. 0,54. Jag skriver upp dem direkt. Ja, gör det. Jag släpper ut den här. Ja. Förra året var första gången för mig i en fightproduktion. Jag varit lite chockad nästan av hur snabbt tiden gick och hur stressad man blev. Det var helt annat än en vanlig fisk idag. Vi har fiskat jättemycket ihop, men vi har inte fiskat på de här breddgraderna. Vi har knappt varit norr om tullarna och fiskat på det. Så att det här är helt nytt för oss också. Ja, det här ska bli riktigt coolt alltså. Att få tävlas mot de här lagerna. Det ska bli riktigt ballt faktiskt. Jag har alltid drömt om att få fiska i en tävling så här, just efter abborre. Jag har varit med några gånger innan och fiskat lite gädda i några tävlingar, men det här ska bli riktigt intressant. Nu är det så mycket fisk här. Vi måste få dem lite större, för och då går vi på lite större bete. Jag sätter på en Chattease Slim, lite större skalle. Sen har jag gröpt ur den lite för att få bakkroken lite mer, så att man har lite större chans att få kroka dem så att den inte sitter för långt fram då. Så att testa den här. Den var ganska... Så månen och drillar. Den här var ganska stor faktiskt. Jävlar! Jävlar, vilka mothugg du gör. Va? Vart är de här nere? Ja, men det här är en sån här biff också, kolla. Oj, det är en valör. Ja. Det där är en sjöunking. Vart är den där CV då? Alltså, men de kommer efter liksom. CV?
Jag satte på en stor jigg. Så man ser liksom, de har inget problem att ta ett större bete. Den här bara liksom... Den här har klippt ner den lite, men det är säkert 12 centimeter och den bara försvinner. Så fina borrar. Får vi se, vi får nog väga den här också. Jag tror den här kan vara väga också. Ja, du vet, den är lite längre. Ja, 0,62. Ja. Men det är liksom... Den här är lite tjockare. Det är roligt att vi har varit på 2 ställen. Så ingen vet ju om vi fått dem här eller där borta. Nej. Oj, jag har den. Men du vet, det är det här vi visste att det skulle bli så här. Vi skulle få fullt, alltså det här, det är bara hugg i liksom. Ja. Och vi borde åka tillbaka dit sen när vi känner att så här, vi kan inte upgrade det här. Säg att vi får fullt med 700-grammare. Ja. Då måste vi åka tillbaka dit. Jag tycker vi kör så här fram till lunch. Ja. Och bara smack and grab. Och sen får vi se hur det gått för de andra. Ja. Vi vet ju var alla är någonstans. Så att... Där är det fisk här uppe också. Ja, det här är tyvärr en grön kompis tror jag. Är det? Ja, annars är det världsrekord. Okej. Ja, bara. Är det första gäddan vi får i sjön? Ja, vi hade inte en enda... Ja, vi hade någon på reket på ett annat ställe. Ett mer gäddigt ställe. En BX-brett. Och... Fin Norrlandsgädda. Men fel art. Fan, gå tillbaks. Ja, nej! Jo, han är kvar. Det är borre, va? Borre. Härligt. Nej. Är det? Bra. Jag flippade in den här. Ja, det var inte bara gäddor som bodde här. Och våran taktik är väl för tillfället att fylla pappret. Det känns som att vi vill börja med... vad fin. Aha, okay. Ja, men så är det. Alltså, det är klart att det är skönt att ha ett fullt papper innan vi börjar labba med nya platser och försöka jaga stor fisk. Absolut. Så... Ja, men det är nice. Där, 45. 45. Jättevackra fiskar. Det är så häftigt med abborre med att de har... Alltså de kan ha så otroligt olika utseende och antal ränder och alltså formationerna på ränderna. Precis inne i 3 vevtag utanför. Det är ju vegetation längst in. Ja. Och vinden ligger ju på här. Ja, jag har en. Ja, den här är bra. Den är bra. Det är en fin fisk. Ingen gädda nu. Ja. Är du med? Jag är med. Kom med. Du gjorde som jag, skopa in den i håret. Jag bara skopa. Härligt. Det blir nästan som en liten... Nice. Den här var tjock. Förlåt, det blir nästan som en liten strömlinje här inne. Där vinden har legat på. Det har varit samma vind nu i 2 dagar. Minimum i alla fall. Och det är faktiskt vi har inte fiskat det här stället. Men vi sa så innan vi lämnar det här området så provar vi att gå in här. ...480 gram. En riktigt fin abborre. Om än att de är små så är det kul att man får leta lite. Försöka hitta på vad som gäller för dagen. Och bolla lite det med Mogge. BX-brett. 3. Finns i 3 och 6 feet då. Men riktigt schysst abborrbete. Ganska skallrig, irriterande gång. Och jag brukar oftast göra långa pauser när jag fiskar BX-brett. Alternativet ha en hög spöföring för att låta den gå strax under ytan bara. Och sen ett långt stopp. Och den här abborren, den small i stoppet. Ja, jag satte mig i botten här och fick tackla om. Det visade sig att precis där vi
där vi fick fisken, det var ett nedfallet träd. Så det är en sån här klassisk plats. Förmodligen finns det fler sådana. Så jag tycker att vi går efter den här kanten. Testar av den. Händer ingen där så drar vi vidare. Eller bara... Ja, vi gör det. Vi kör. I dagens tredje tabell har det skramlat till ordentligt, vill jag lova. Fulla papper i 4 båtar och Westin hittar vi fortsatt ohotade i topp, men stora förändringar underifrån. ABU och Söder har tagit sig förbi Svartsonker och nu är det tajt mellan andra och fjärde plats. Ja, nu är vi på den spotten som vi ville komma åt. Vi såg ju Svartsonker förut, de har stått här väldigt, väldigt länge. Men de har lämnat nu. De stod lite längre ut än vad vi gör nu, såg vi. Här är det helt vansinnigt mycket siklöja. Så det här, nu står vi på abborrens middagsbord. Och vi ska väl se om det inte kan komma någon abborre här och vilja ta våra grejer. Vilket hugg! Vilken jävla abborre jag hade på! Alltså? Framåt. Vilken jävla abborre! Det var stenhårt. Fy fan, den där var tyngd i också. Ja, där kommer de. Glöm det. Det var en sån där dunderhugg igen. Va? Ja, det bara... det bara sliter i skiten. Jaha. Vad kör du? Piglet Batman. Va? Vilket jävla hugg. Vilket jävla... Är det samma fisk eller? Nu sitter den. Nu har jag en. Det här är inte den som hugg. Men det här är en annan. Om du aktar spöet där bara lite. Eller vad fan, nu blev han tung. Vad är det här? Det kan inte vara så stor. Det var Jo, den var fin. Bra flytt. Han simmar med. Piglet. Oj. 0,64. Coolt. Batman gillar de ju. Nu har de ju bitit sönder den här, så jag måste sätta på en ny. 15 grams. Owner. Ultra head. Och en Piglet Batman. Nu jävlar. En bra fisk. Nu sket farmor. Oj, sliren. Ja, det är bra. Den där är jättebra, Tove. Ja! Fy fan så bra, Tove. Yes. Bra. Härligt. Yes. Där satt han. Nu sket farmor. Det där är ett uttryck som rostan på Giganten brukar ha för sig. Nu sket farmor. Vad får du allt ifrån? Nej, det är inte det. Jag fick den från rostan på Giganten. 0,60. 0,60. Sex hekto. 6 hekto abborre på Piglet i färgen Batman. Superbra färg. Den har verkligen levererat idag, alltså. Helt galet bra färg. Vi rör oss inte i fläcken fram till lunch för att jag har haft på riktigt stora abborrar här ute. Och vi har fått några stycken. Så vi ligger kvar här till lunch. Eller vad säger du? Ja, det blir bra. Lady Dragonworm som den heter. En ny satsning av beten som vi kommer med som är en familj som heter Ned and the Creatures. Och det består av 5 beten och så har vi några till varianter på gång. Kanonmaterial för abborrfiske eller mycket predatorfiske. Det är elastiskt och det är slitstarkt som få. Men då, den här familjen då, den består av ett gäng sköna lirare. Det här är Princess Dragonfly. Och här har vi henne.
Superhärlig. Väldigt, väldigt mysig. Hon håller på och grejar så här i vattnet. Och det är ju såklart, det är en hyllning till alla gamla klassiska serietidningar. Så ni kids där ute, supporta serietidningsbranschen så kommer det fler coola beten. Tänk på det. Tja! Lite mat. Jag vill ha en stor. Nu! Ja, Kom igen Lexa! Nu tar vi dem! Den är bättre. Bayern München 8-0. Den är bättre. Är det så? Ja. Lugnt, jag är jättelångt ut. Den är lång. Den är lång. Det var dagens längsta. Ja, kan vara så. Yes, dagens största abborre än så länge. 650 gram på samma som mina McRobbie Shad 9. Den funkar otroligt bra när de är på G alltså. Ja, riktigt kul. Vi kommer kriga för sådana här på denna spotten. Och förhoppningsvis så kommer det upp lite bättre under kvällen och eftermiddagen. Ja, vi kör på. Otroligt kul att få en sån här. Fan, Ned alltså, Danne. Ja, Nedwormen är så het nu. Jag har provat runt lite grann, men alltså Nedwormen, jag hinner inte ens röra den på botten knappt. Vibrera till den lite så nappar Måste fiska med Ned. Ja, måste fiska med Ned. Eller dra den som en jävla havsöring. Men stundtals är ju Ned så extremt effektivt. Ja. Helt sjukt. Alltså den mängden abborre vi har fått nu på förmiddagen är ju helt störd. Hur mycket abborre har vi ens? Jag vet inte, vi måste ju vara 100. Ja, alltså minst. Vi har ju fått fisk i nästan varenda kast nu, ja. I typ 3-4 timmar. Helt sjukt. Helt sjukt. Har vi ingen bra placering, alltså, då blir jag väldigt förvånad. Ja. Då har de andra fiskat jäkligt bra alltså. Men det är lustigt med alltså, att det inte kommer någon typ alltså 9 hektar så kilos fisk. Det är ju väldigt mycket, typ mellan 6 och 8 hektar. Ja, och jag så vet inte lite. fan vad man kan göra för att liksom leta upp dem. Jag tror att den här grynnan levererar rätt vad det är liksom. Ja, att det kommer upp liksom ett par med kilos fiskar liksom och cirkulerar och sen så får man vara med då och tajma dem. Ja. Jag tror fasen att den... Ja, men jag börjar bli... Alltså jag har ju börjat tappa fattningen här nu när vi får så mycket i samma storlek. När det är någon som ser tjock ut som kommer upp så här alltså. Alltså det är galet vad Nedwormen är het nu alltså. Riktigt sjukt. Magiska det är fan fiskar. Fin alltså. 85. 85 ser inte! Ja, det blir ju lite slitage på jiggen här, det kan man lugnt säga. Så här ser den här jiggen ut nu. Vi tar ett snabbt byte och så tror jag att vi tar en... men jag vågar mig på ett färgbyte faktiskt. Det här är en av mina absoluta favoritfärger i den här serien. Så jag visste inte att jag hade en sån. Men nu vet jag att jag har en sån, så... Då sätter jag på den direkt. Det här är storborre. Det här ska du hova. Här ska du hova så det står härliga till. Det gäller bara att ta det vajert. Oj, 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 oj. Bra Tobbe. Yes! Åh, vilken fisk! Det där är viktigt. Jag kände direkt i hugget, bara BAM! Alltså det bara smäller i grejerna här. Du vet, det är ett sånt bytestim här som de här fiskarna står och mumsar på. Man liksom bara tar den här lilla flanken nu. De är så sugna. Så det här är riktigt bra. Det här är en riktig abborre. Det här är en riktig insjöabborre. Kolla på den, vilken luns alltså. Det är det här som jag väntar på. Det är det här som är abborrfiske.
Det här, det tror jag är en kanonfisk idag och vi har precis hittat dem. De bara blir större och större och fisket är verkligen igång. Det är en sån fantastisk fisk. Jag kände i hugget hur det bara pang! Jag kände det här, det är dagens största med råge. Och vilken skönhet det var. En till. Jag får dra på den här doften alltså, det är dags. Eller så tar du flanker också. Tobbe är glad helt just nu. Han har sin flanker, han har doftsprayen. Det här är en fin fisk på 730 gram. Han bara drar all fisk nu så att jag väger, jag mäter, han fiskar och vi gör det här som ett team. Nice. Så viktigt. 730 säger du. Man kan ju jigga både med haspelrulle och multirulle. Jag tycker själv väldigt mycket om att jigga med multirulle. Då har man ofta lite styvare spö. Jag tycker att man får väldigt fin direktkontakt. När linan går rätt in på spolen. Och så gillar jag också när man kör lite tyngre beten. Och fiskar efter grov abborre. Det är för mig det som ger bäst känsla. Jag gillar ju att köra lite, om man får säga, lite större jiggar. Kanske ibland lite tyngre skallar. Och själv så fiskar jag mycket med de här Revo-rullarna. Det har kommit en helt ny serie nu som heter Revo 5. Med enormt fina modeller. Och det som är så bra med de här nya rullarna, det är att kastbromsarna har blivit fantastiska. Så även om man som jag använder 0,10 och 0,12 lina så får man inte trassel om man ställer in de här bromsarna. Vi rör på oss äntligen. Det var som Mogge sa, varje gång vi ska flytta oss så har någon av oss fått fisk. Men nu sticker vi in i en liten potta där vi pratar om det här trånga sundet med stora klippblock på vägen in i passagen. Och sen så där inne så blir det som en potta med lite annan struktur på botten. Kan vara så att Tobbe och de redan har varit där för de åkte åt det hållet, så det är mycket möjligt. Men ja, vi gör en förflyttning i alla fall. Vi gör ett test, stiger dit och kollar. Yes. Vad var det? Ja, det här. Det är abborre. Den här är bättre. Bättre fisk. Bättre fisk. Bättre fisk. Ja, det här vill vi inte. Det här är... Ska jag ankra eller? Ja, ankra. Vad blir det till en konstig vinkel? Eller alltså, det låter som att den är 2 kilo. Men den är bra. Jag styr upp oss lite. Det kan inte vara en gäddjävel här, va? Är du redo? Boom! Den vi behövde. Boom! Så ja, gubben. Alltså nu låter det som att det är en 2 kilos, men ja, den är bättre. Den är bättre än de förra. Ankrat. Ja. Han var lite tyngd i han. Alltså lite tyngre än de andra. Ja. Den är som sagt, den är ju inte mega stor. Men den är otroligt fin. Lite mörkare, lite annorlunda ändå. Tycker jag. Men jag tyckte att vi upplevde det på reket också. Att de fiskarna som stod här inne var faktiskt mörkare än de andra. För en schysst lunchrapport får vi se vad de andra har levererat för resultat. Det ska bli jäkligt intressant faktiskt. Det ska bli en av de faktiskt mest spännande fiskrapporterna på länge. För jag känner mig helt lost. Nej, men alltså, man har ingen aning. Är det bra eller är det dåligt? Är vi tvärsist eller är vi... Ja, vart är vi? Det ska bli intressant. Nu ska vi se vad Klusson håller på med. Han ser lugn ut. De står inte och rycker som vi liksom, eller? Nej. Och det... Ser han deppig ut, eller? Ja. Han såg lite deppig ut, men... Lexus ser glad ut, eller? Ja, Lexus, han ser igång ut. Nej, han sitter ner. Tove Lo då? Tove Lo har hoppat upp här nu på kastdäcket. Så han har väl exakt releasat någonting. Jag tror hon ska flytta sig. Hon får lägga undan spöna. Men det är ingen drillfest. Det är bra. Jag är i botten om man inte har simmat iväg med min jigg. Ja, det hade han! Jag bara stod och släppte ut. Ja. Och så började linan bara fortsätta åka ut. Tog du på frilina? Nu har en bra, hörru. Ja, jag ser. Oj. Nu har vi en bra mitt i det här gädda.
Eller om den är felkrokad. Alltså det känns skittung alltså. Ser du det? Jag ser. Det är ett ganska malligt spö skulle jag vilja säga. Och är det här en borre så är det liksom den fisken vi ska ha. Det måste vara gädda alltså. Alltså jag har fan puls nu. Det här är stort alltså. Kom igen baby. Den bara plockar lina. Det måste vara gädda. Nej men sluta. Det sprutar lina. Tyvärr alltså. Men jag tror fortfarande att det är stora borre. Nej, det är en öring, hörru. Kolla. En öring? Ja, det är en öring. Eller är det en sån jättegädda? Nej, det går inte i den här jäveln. Stor eller? Ja. Bra. Coolt ändå. Ja, men jag tänkte nu sitter den där borren vi har längtat efter i början. Men sen börjar det liksom... Det blir lite tungt. Ja, rispa runt. Men det är ju väldigt få gäddor i den här sjön. Vi sätter i den igen. Det är inte de här vi ska ha. Men det här är liksom så tung så att det är helt sjukt. Det är jättefint. Vad ballt att du fick den sådär. Jaha. Nu är det inte liksom någon minut kvar bara, Petronella. Ja, jag vet. Vi skulle egentligen velat flytta innan. Ja. Då har vi en minut på oss. Nu har vi... Alltså... Jag tycker inte vi gör det förrän vi ser rapporten. Ja. Du vet, har de inte fått en enda fisk? Okej, laskast. Det jobbiga med det här är att det skulle vara så enkelt för något team att bara åka hit och hämta fisk. Den där du, kändes bra. Och den här kändes jättearg. Säg till och med i hovläge. Jag har aldrig varit med om så här. Jag måste ju fan bukhugget den här. Va? Jag måste ju bukhugget den, det är så jävla tung. Ja. En hedlig bukhuckning. Det var ett bra hugg. Nu är det slut. Är det det? Petter. Ja. Första halvan plan. Jag är ärligheten själv. Ja, vad är klockan då? 14? 16 över. Jaha. Det är tråkigt att jag tar en 700 grammar här nu. Let's make it. Den är skitstor den här. Oj, det är den. Jag hade ju betet i vattnet. Ja, den där gills. Den där ska vi väga. Vad säger magistern? 65. 65. Nu kör vi lunch. Vi summerar första dagens förmiddag med en liten uppgradering från Söders. Samtliga lag har nu fått fylla sina papper och eftermiddagen kommer bli en jakt på uppgraderingar. Westin i ledning följt av ABU Garcia och nya tredjeplatsare CVC. Det är alltjämt jämnt mellan andra och fjärde plats och nu kommer lagen underifrån ännu närmare. Nästa veckas avsnitt kommer bli en riktig rysare. Oj, kolla han har punkt till och med. Ja, nu kör vi. Westin fiskar bra. 4 på dropbite, 1 på nedworm. Det är riktigt bra. Det är riktigt bra. Vi borde sätta på en tailspinner. Ja. Det är riktigt bra, men vi har ju sett dem. De har inte rört sig, så att vi har ju förstått att de har haft bra fiske. Fasen, vi leder. Stort också. Fy fan vad grymt alltså. En liten kram med den. Vad gött. Herregud. Jävla känsla alltså. Abu 2 och vi är 3. Vi är inte helt borta, hörde du. Nej, det tycker jag var åkt till vårt ställe. Som vi har. Ja, där vi avslutade. Ja. Catch with Care har 3450. Vad fan har man fått en 800 grammar? Ja, Westin, fan. Det är Didrik och Danne. Ja, riktigt bra jobbat alltså. Vad fan gör vi nu då? Nej. Det är svårt. Det är ju om vi ska chansa att åka ner på vårt ställe där vi vet att det finns lite större fisk. I de här stora stimmen här. Det gäller ju att hitta rätt stim med lite större fisk. Eller så ska vi hoppa. Vi har ju några ställen med som är större fisk på. Och Kuma, som har fiskat grunt. 630, 480, 450, 410, 400. Ja, men där har vi i alla fall någonting. De måste byta taktik tror jag, för jag tror att de har legat grunt. Jag tror de ska ut så som vi gör, på djupet och sen giga flanker alltså. Det är Westin på 4310. Alla fiskar över 800. Oj, de har gjort det jättebra. Svartsonker 3060, Söder 3330. Ja, okej. Ja,
Där har vi svart på vitt. Vi är sist faktiskt. Fan vad kul alltså. Vad kul Didrik. Det här förtjänar vi när man ändå har en så här rolig dag. Att det också går bra. Att man inte blir helt nerhamnad alltså. Jäklar vad kul. Jäklar vad roligt. Då tar vi några till. Ja, det gör vi. Och det får ni se nästa vecka gissar jag kanske. När vi svingar droppa i hejvilt här. Ja. Ciao. Ciao. Du vet väl om att alla produkter i Perchfight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se.